Jag heter Ulrika Gång och jag jobbar och bor i Stockholm. Och i utställningen nu på Lunds konsthall så har jag med två installationer som heter då Horizon, som är den senaste från 2018. Och sen så även Bygga nation och kroppar 1914 till 2014, som jag gjorde inför förra valet 2014. Bygga nation och kroppar innehåller fragment från 100 år av regeringsförklaringar här i Sverige. Så då har jag gått igenom 100 års politiska tal då. Och alla dessa tal finns sparade, bevarade i riksdagens bibliotek och arkiv som finns i Gamla stan i Stockholm. Och senare årstal finns även online. Så då har jag läst igenom allt det här materialet och plockat ut fragment och då skapat en ny text. Urvalet jag har gjort då från det text, stora textmaterial som Bygga nation och kroppar bygger på är en subjektiv, ett urval då som jag har gjort som jag tycker är intressant. Och då har jag valt att titta på idén om medborgaren och då mer specifikt kvinnan i samhället. För 1914 så hade inte kvinnor rösträtt i Sverige, utan det kom några år senare, 1919. Och idén om våra kroppar, skolgång och så vidare. Det som jag tänkte på när jag läste det här materialet, som blev en ganska så här intensiv läsning, att jag liksom badade nästan i de här politiska talen under några dagar eller en vecka var det väl. Var att det, jag tycker att det är intressant när det uttalas visioner om vårt samhälle och vår, nationsbyggandet. Och sen så färdas vi då genom, förbi dessa visioner, och nya visioner uttalas och formuleras. Och sen så färdas vi vidare framåt till vår samtid. Och jag tycker det är intressant att tänka på att vi hela tiden befinner oss i en dåtid och i en framtid. Att det skapas, att vi förhåller oss till det. Och det blir väldigt tydligt i det textmaterialet. Där vissa saker upprepas, vissa saker ändras, vissa saker återkommer. Ett ord som är väldigt återkommande de senaste 20-30 åren som upprepas i mycket tankar kring jämställdhet. Och då kan en kanske undra över vad det egentligen betyder, tänker jag. När det upprepas, det återkommer, vi är inte ett jämställt land, vi måste bli ett jämställt land. Och sen så 10 år senare så sägs det samma ord. Och då tänker jag så här, vad betyder det då egentligen? Gestalta det mänskliga i de här systemen. Alltså att systemen upplevs då kanske som omänskliga, om man ska ha en sån dualitet liksom. Men det krackelerar hela tiden, tänker jag mig. Och i mitt arbete så går det att se det på att till exempel diagrammet i Horizon har jag ritat för hand. Det är inte ett perfekt, en perfekt linje i det liksom. Och i Bygga nation och kroppar så använder jag då min röst. Jag har gjort läsningar inför publik, men här i utställningen så är det inspelat material då. Att min röst läser det här textmaterialet, och det är ibland jobbigt för rösten att läsa det. Och jag tänker, där finns en aspekt av mänsklighet. Jag tycker att det är viktigt att försöka se mänsklighet också som, alltså, en polyfoni av alla möjliga uttryckssätt. Eftersom det finns ju krafter som vill avhumanisera människor idag. Och har funnits alltid. Jag tänker att det finns i oss. Jag tror att det finns i alla människor sådana krafter som vill dela upp
Och jag tänker att det är viktigt att försöka se i sig själv och i ett större sammanhang att det finns olika krafter helt enkelt. Horizon kom till när jag var på en ateljévistelse i Beijing i Kina hösten 2018. Då jag blev inbjuden och var där 3 månader. Och då ville jag också arbeta på något sätt med något som relaterar till platsen. Jag fick ju hjälp på plats av Dakota Guo som hjälpte mig med research och översättningsarbetet. Så att alla de här böckerna då som vi hittade är publicerade i Kina på förlag i Kina då. Med utgång från 1989 satte jag som ett årtal och sen fram till vår samtid då, september 2018. Så det blir ett tidsdokument från den perioden. Och då fanns det 76 boktitlar då. Och det här biblioteket är det största till ytan i alla fall i hela Asien. Så att jag tänker i det här materialet finns det också steg av censur. Dels vilka böcker som får publiceras på förlagen i Kina. För allt sånt här är ju reglerat. Och sen så då vilka böcker som ska finnas tillgängliga på biblioteken för medborgarna. Så då är dessa titlar som anses då vara viktiga på något sätt. Horizon blev ju då ett diagram. De här 76 boktitlarna blev översatt på engelska, så det är ett diagram då med engelsk och kinesisk text och årtal, så att det är kronologiskt. Och jag tycker att det är också väldigt spännande att hitta på lösningar att gestalta text i ett rum. Så i det fallet så blev det en läsemöbel. Diagrammet blev en bordsyta, ett lågt bord och sen så finns det 4 sittdynor runt. Och i Beijing så visades det på ett likadant sätt, men där gjorde jag också en läsning tillsammans med Dakota som hjälpte mig med översättningsarbetet, där vi gjorde en form av cut-up läsning av textmaterialet och hon läste på kinesiska och jag på engelska. Och diagrammet är uppbyggt så att den som läser på kinesiska sitter stilla på en sittdyna och kan se hela texten från det perspektivet, medan den som läser på engelska måste röra sig runt bordsskivan under läsningen. Jag jobbar ju ofta att jag skalar av till alltså material så att jag har några parametrar som jag laborerar med, och då föreställer jag mig att dessa delar i ett verk kan generera nya tankar i en betraktare och i mig, så därför kanske kan upplevas väldigt avskalat vid den första anblick, men då föreställer jag mig att materialet i sig självt vecklar ut sig i våra tankar liksom. Jag tycker att gestaltningen, alltså den rumsliga gestaltningen, är viktig och spännande. Så texten då i det här fallet hamnar i olika rumsliga situationer genom min kropp eller en rumslig installation i en utställning till exempel. Och där kommer då betraktaren in och möter verket. Och det jag har stött på hittills är att personer närmar sig och tar till sig verket på olika sätt beroende lite på vilken ålder, alltså vilken generation de kommer ifrån.
Att personer som är lite äldre kan känna igen bitar ur regeringsförklaringarna till exempel. Och andra kanske inte gör det. Men att det blir ju på något vis en textupplevelse, kanske en poetisk textupplevelse. Och jag föreställer mig att det kan veckla ut sig tankar i människor från materialet.